up, slughead! Give me your best shot! SWAT bots must have busted him. I'm juicing back. Somebody's got that old chili dog feeling again. Mwah? Faster than lightning, quieter than a mouse. I'm there and back before you know I'm even gone. This is my competition? Couple slow-mo hoverheads? Man, then I'm wasting my time. Sorry, boat brains, gotta juice. Lugnare, Tails. Det spelar ingen roll om man vinner eller förlorar, bara man gör sitt bästa. Inte alls. Nej, du kan börja. Jag kan lyfta den med ett finger. Föreläppa mig inte. Tails kan lyfta mer än det där. Wow, 4 miljoner kilo. Jag vet inte om jag orkar lyfta det mer än 10 minuter. Jaså, kom igen då. Försök att lyfta den själv. Dags för en supersonisk trippelflipping halvkorkskruv med en skiva citron. Ro din båt, sakta ner från. Härligt, härligt, härligt för Robotnik i ett spån. Hörrni, det finns inget som är så skönt som att bli kramad av någon man tycker om. Men om någon försöker röra dig på ett ställe eller på ett sätt så att det känns obehagligt, så är det faktiskt helt fel. Det är ju din egen kropp. Ingen har rätt att röra den om du har någonting emot det. Så vad gör du? Först så säger du nej. Sen sticker du därifrån. Viktigast av allt, ni måste tala om för någon ni litar på. Som era föräldrar, eran lärare, en poliskonstapel.